Ja, här inne är ju Nordre älv och strax bredvid så ligger Ytterby i Kungälv och Sankt Hallvards kyrka, eller Ytterby gamla kyrka. Nu för tiden då utan tak. Men den uppfördes på 1100-talet åt Sankt Hallvard. De var ju släkt då, Sankt Hallvard och Olof den helige. Och när Olof den helige blev kung i Norge så lät han uppföra denna kyrka åt sin släkting Hallvard. Hallvard som dog under en båttur när han försvarade en kvinna mot en illgärningsman. Och så blev han då helgon lokalt här. Det var ju bra. Man brukar säga att den här stenen som vetter åt syd är en likkista. Bakom den så ligger en människa begravd. Och på likkistan finns det ett lock utav sten. Kanske är det så. Jag vet inte. Och här har vi inhuggda åt norr, där alla onda andar kommer ifrån, Sankt Halvard och den här kvinnan. Kan ni se dem?